Det hände sig, det var 1991 i augusti. Jag höll på att göra mig i ordning för att resa till Sankt Petersburg. Jag skulle gå en språkkurs i ryska i Sankt Petersburg. Då på morgonen innan jag gav mig iväg så ringde telefonen. En kvinna från Småland ringde och sa: "Jag vill be för dig innan du åker." "Ja, tack, fint." Och så fick hon ett profetiskt budskap. Det ska hända någonting på den här resan som du inte förstår när det händer vad det är. Men det som händer kommer ifrån mig. Och så säger hon Herren vidare: "Jag ska öppna Ryssland för evangeliet. Jag ska sända dit många missionärer och du ska vara en av dem." Tänk att få ett sånt ord innan jag åker till Ryssland. Och det som hände, det var att jag fick vara med om att kommunismen föll. Det skedde en kupp. Gorbachev satt på tronen just när jag kom dit, men han blev avsatt, satt i husarrest. Och så fick han ett meddelande från Jeltsin att vi har förbjudit det kommunistiska partiet nu. Och så rev man ner Lenins statyer och andra symboler. Och jag var mitt i händelsernas centrum. Folk var förskräckta. Vad är det som händer? Det var någonting stort som hände. Och sedan öppnades ju Ryssland, så att jag och många med mig, vi fick resa dit och vi fick predika Guds ord som aldrig förr. Men vi mötte en befolkning som var helt förstummad. Vad är det som händer, sa de. Det som de hade trott på, det system som hade förtryckt dem så hårt under så lång tid och som de var tillsagda att lyda och ära och älska, allt det här, nu föll alltihopa. Allt de hade trott på, allt de hade levt för, plötsligt så föll alltihopa. Vad ska vi nu tro på? Då var det så underbart att vi fick ge dem något annat och bättre att tro på. Och det var på Herren Jesus Kristus. Och så fick vi komma in i skolorna. Och så fick vi i skolorna förkunna Guds ord. Och lärarna som hade haft till uppgift att spåra upp kristna elever i klasserna för att skicka dem till ateistiska uppfostringsanstalter. Nu satt lärarna själva som söndagsskolbarn och lyssnade på. Ja, det var en oerhört omvälvande tid när hela det här östblocket öppnades för evangelium. Och det hade börjat lite tidigare i Polen och de andra östeuropeiska staterna. Nu låg hela fältet öppet för evangelium. Vet du, det står som här i Guds ord: Herren är den som tillsätter kungar och avsätter kungar. Det är Daniels andra kapitel det står. Och det står att han bestämmer tider och gränser för folken för att de ska kunna söka Gud. Vet ni, det är inte de stora politiska namnen i världen som bestämmer. De har en överherde. Vi har Gud den allsmäktige. Det är han som rycker i trådarna. Och det är han som ytterst har makten, som bestämmer tider och gränser för folken och system. Ja, han låter system komma, han låter system gå. Allt för att människor ska få lära känna honom och för att de ska förstå att det är han som har all makt i himmel och på jord. Så är det. Och nu håller vi på och upplever en ny växling. Vi har nyligen varit med om ett presidentskifte i USA. Och jag tänkte att vi skulle nämna lite grann om det. Det kanske inte står så klart för var och en vad det är som har skett. Men man kan gå in på webben och man kan se den här installationen på nytt igen. Och vad jag la märke till, det var att det var någonting nytt som hände i den installationen som inte har hänt tidigare. Det var två predikanter som bad. Som bad om välsignelse för det som skedde.
Men så la jag märke till hur de slutade sina böner. Det var inte i Faderns, Sonens och den helige Andes namn, utan den ene sa in the holy mystery of love, i det heliga mysteriet av kärlek, i det namnet. Och den andra sa någonting i stil med i vår collected faith, alltså i vår olika slags trosystem, så i det namnet så slutade man sin bön. Det var alltså en interreligiös manifestation. Förut så har alltså presidenten, och jag tror att Biden gjorde det nu också, han la händerna på Bibeln. Det gjorde han. Men det har kommit in någonting nytt. Man vill alltså inkludera andra religioner i det här. Jag vill bara peka på det här för att vi ska förstå och för att vi ska lägga märke till vad kommer att hända nu i USA. Inte kommer det här att gå oförmärkt förbi. Man har avsatt den allsmäktige. Man har satt honom åt sidan. Man har tagit fram andra gudar. Man har jämställt kristen tro med andra religioner. Det kommer inte att gå bra i längden. Ja, och så finns det då, och redan i slutet av 1800-talet så bildades det en organisation som heter Parliament of World Religions. Det finns alltså ett parlament av världsreligioner där man försöker och har arbetat ända sedan slutet av 1800-talet på att sammanföra de olika religionerna. Det är bara det att där har inte Jesus plats. Det finns inte i något annat namn som det finns frälsning som vi kan nå fram till Gud än genom namnet Jesus. Men man håller på och arbetar för att få till en förening av olika religioner. Jag nämnde igår om Alice Bailey. Jag sa att hon var nog den största falska profet som jag vet om, som har levt i historien. För hon har lyckats tillsammans med andra förstås bakom henne också att föra ut New Age och en religion, en världsreligion kan man säga, där man sammanför de olika religionerna. Och hon säger så här. Jag läser först på engelska. The teaching of the East and of the West must be fused and blended before the true and universal religion for which the world waits could appear on earth. Alltså, man måste blanda ihop religionerna i öst och väst och för att man ska få en universell religion för vilken världen väntar på. Och innan den kan uppträda i världen så måste man blanda de här olika religionerna. Det är det här vi befinner oss mitt i. Det är nya system som är på gång i en skala som vi inte har varit med om förut. Och då säger Jesus, jag kommer igen till Matteus evangeliums 24 kapitel. Vi ska titta på det. Matteus 24, vi ska läsa igen en hel del av det kapitlet. Men det börjar så här, eller jag läser ifrån en av de första verserna här. Se till att ingen bedrar er. Många ska komma i mitt namn och säga jag är Messias, och de ska bedra många. Och i det här kapitlet så talar han om falska profeter som ska komma. Och det ska alltså ske stora under och tecken. Därför att fienden, djävulen, är också övernaturlig. Och han har makt att göra övernaturliga saker. Saker som kan blända oss. Och när
När han talar om de här falska profeterna så vet vi att det finns någonting som kallas för medialitet. Som är väldigt populär att söka medialitet. Man försöker hitta möjligheter att kunna förmedla någonting från den andliga världen till människor. Och människor söker det här. Det är så att vi människor, vi vill veta någonting om vår framtid och om vårt liv och allt det här. Och det här med medialitet har då blivit någonting som är väldigt, väldigt populärt. Man går till medier och spåkärringar och allt möjligt för att få veta någonting om sig själv och om sin framtid. Men det finns bara en som kan ge oss någonting om det. Jag ska läsa ifrån 5 Moseboks 18 kapitel. 5 Mosebok 18. Ska vi se här. Jag hade inte lagt något märke här. 18 kapitlet. När du, här säger profeten, här säger Gud till Israels folk. När du kommer in i det land som Herren din Gud ger dig, ska du inte lära dig att handla enligt dessa folks avskyvärda seder. Hos dig får inte någon finnas som låter sin son eller dotter gå genom eld eller befattar sig med spådom, teckentydning, svartkonst eller häxeri. Ingen som utövar besvärjelsekonster, ingen andebesvärjare, ingen som utövar magi och ingen som söker råd hos de döda. Avskyvärd för Herren är var och en som gör sådant. Och för sådana vidrigheters skull fördriver Herren din Gud den för dig. Du ska vara fullkomlig inför Herren din Gud. Dessa hedna folk som du ska fördriva, lyssnar till dem som utövar teckentydning och spådom. Men Herren din Gud har inte tillåtit dig något sådant. Nej, vi ska inte låta någon annan en Herren och hans ord styra och leda våra liv. När jag var ung förstod jag inte det här. Så då hände det. Det hände en gång i England när jag gick på en språkkurs. Att jag bodde tillsammans med en japansk flicka som bad att få se mig i händerna. Och utifrån linjerna i mina händer uttala någonting om min framtid. Först ville jag inte det, men hon var så envis, tjatade om det här att hon ville spå mig, se något om min framtid i mina händer. Så jag sa okej då. Och så kom det då en förutsägelse, en profetia om mitt liv. Många år senare så la jag märke till att oj då, jag höll på att styras i riktning mot en uppfyllelse av den profetian. Då blev jag förskräckt. Och då förstod jag att det här måste brytas. Det står om Herrens ord att han låter inte sitt ord falla till marken utan att ha verkat var till det är utsänt. Och det är underbart. Har han gett oss ett löfte så låter han det inte falla till marken utan att verka var till det har blivit utsänt. Men så är det också med fienden. Han låter inte heller sina ord falla till marken utan att utföra var till det har blivit utsänt. Han tänker se till så att det går i uppfyllelse. Du kan få ett sånt här medium kan du få en väldigt ljus och fin profetia om vad som ska hända i ditt liv. Och så är det kanske så att detta medium har berättat någonting för dig om det som har hänt tidigare i ditt liv. Och det upplever du, det är sant. Ja, det var sant det som det här mediet sa om vad jag har upplevt tidigare i mitt liv. Och så kommer då en förutsägelse om framtiden och då tror du på den också. För det andra var ju sant så måste det här också vara sant. Vad är det här för någonting? Jo, demonerna, de har hängt med länge. De vet precis vad du har varit med om. Och fienden kan intala dem vad du har varit med om. Det stämmer vad du har varit med om. Och när det då uttalas en profetia om din framtid, då tror du på det också. Men
det är ingenting som kommer från Gud och som är hans plan för dig. Utan det är fiendens plan för dig. Och han tänker se till så att den planen går i fullbordan. Om du inte bär fram det här inför Herren och ber honom lösa dig ifrån det här. För har du varit med om sådana saker, att medier har uttalat saker och ting över dig, då är det någonting som du måste få bli, det måste brytas över ditt liv så att inte fienden kan styra utvecklingen i ditt liv i riktning mot en uppfyllelse av detta. Och det är så underbart att Herren kan bryta, han kan sätta ett stopp för fiendens planer i våra liv. För han har goda tankar om oss, goda planer för oss. Och det är de planerna han vill att vi ska komma in. Det var många på Jesu tid som begärde att få se tecken. Tecken, gör något tecken så att vi kan tro på dig. Och då suckade Jesus, detta släkte begär tecken. Och han säger, inget annat ska tecken ska ges dig än detsamma som Noah fick uppleva. Han var 3 dygn i fiskens buk innan han blev uppspottad. Jesus fick vara i graven i 3 dygn innan han uppstod. Det var det tecken Jesus ville att de skulle få och bygga sina liv på. Ja, man sökte då och man söker idag efter tecken. Vi läser om i Lukas 16:31 så läser vi om den rike mannen som dog och hamnade i förtappelsen. Och han hade kontakt med Lazarus. Det här var ju en liknelse som Jesus berättade. Och den här mannen plågades svårt där i förtappelsen. Och han bad om att få åtminstone lite vatten för att lindra sin törst. Men han fick inte det. Och så säger han till Lazarus att gå till hans bröder och varna dem så att inte de också hamnar i förtappelsen. Jag tror vi ska läsa det. Det Lukas 16:31. Vi läser det så att det kommer ut rätt här. Lukas 16 och 31. Jag läser. Det var en rik man som gick klädd i purpur och fint linne och levde i fest och lyx varje dag. Men vid hans port låg en fattig man som hette Lazarus, full av sår. Han längtade efter att få äta sig mätt på det som föll från den rikes bord. Hundarna kom till och med och slickade hans sår. Så dog den fattige och han fördes av änglarna till platsen vid Abrahams sida. Även den rike dog och blev begravd. I helvetet där han plågades lyfte han sin blick och fick se Abraham långt borta och Lazarus hos honom. Då ropade han, Fader Abraham, förbarma dig över mig och skicka Lazarus att doppa sin fingertopp i vatten och svalka min tunga, för jag plågas i den här elden. Men Abraham svarade, mitt barn, kom ihåg att du fick ut ditt goda medan du levde och Lazarus fick ut det onda. Nu får han tröst här medan du får plåga. Och dessutom är det satt en stor gapande klyfta mellan oss och er. För att det som vill gå över härifrån till er inte ska kunna det. Och inte heller kommer någon därifrån över till oss. Mannen sa då ber jag dig fader att du skickar honom till min fars hus. Jag har 5 bröder och han måste varna dem så att de inte också kommer hit till plågans plats. Men Abraham sa, det har Mose och profeterna. Det ska lyssna till dem. Nej, fader Abraham, svarade han. Men om någon kommer till dem från de döda, omvänder de sig. Abraham sa till honom, lyssnar de inte till Mose och profeterna, så låter de sig inte övertygas ens om någon uppstår från de döda. Det är något av det jag skulle få fram här ikväll. Att man söker övernaturliga manifestationer, under och tecken. Men det står
om Jesus. Fastän han hade gjort så många tecken ibland dem, så trodde de inte på honom. Det är alltså inte de här andliga manifestationerna som är det som får människor att tro, för all del. Det kan bli så att om någon är svårt sjuk och Herren griper in och helar, så visst föder det tro. Men om man jagar under och tecken, om man jagar det här övernaturliga, då kan man hamna fel och man kan bli lurad, därför att fienden också kan göra under och tecken. Men vad Herren vill att vi ska tänka på här, det är att det finns någonting som är oföränderligt och som är stadigt. Och Jesus säger att himmel och jord ska förgås, men mina ord ska aldrig förgås. Det finns någonting som är stadigt och som förblir och som vi kan lita på. Och det är Guds ord. Jag vill slå upp Uppenbarelsebokens 19 kapitel. Jag har blivit så välsignad av det där kapitlet på senaste tiden. Det är några verser där. Jag läser ifrån den 11:e versen i Uppenbarelsebokens 19 kapitel. Och jag såg himlen öppen och se en vit häst. Och han som hette på den heter Trofast och Sann. Och han dömer och strider i rättfärdighet. Hans ögon var som eldslågor. Och på sitt huvud bar han många kronor. Han hade ett namn skrivet som ingen känner utom han själv. Och han var klädd i en mantel som var doppad i blod. Och hans namn är Guds ord. De himmelska herrarna följde honom på vita hästar. Och de var klädda i vitt rent linne. Ur hans mun kom ett skarpt svärd som han ska slå folken med. Och han ska styra dem med järnspira. Och han trampar Guds den allsmäktiges stränga vredes vinpress. Och på sin mantel och på sin höft har han ett namn skrivet. Kungarnas kung och herrarnas herre. Och jag såg en ängel som stod i solen och ropade med stark röst till alla fåglar som flög upp på himlen. Kom och samlas till Guds stora måltid. Så ska ni få äta kött av kungar och befälhavare och mäktiga män. Kött av hästar och deras ryttare. Och kött av alla människor. Fria och slavar, små och stora. Och jag såg vilddjuret och jordens kungar. Och deras herrar samlades till strid mot ryttaren på hästen och mot hans här. Och vilddjuret greps tillsammans med den falske profeten som hade gett tecken inför vilddjuret. Och därigenom förlett dem som tagit emot vilddjurets märke och tillbett dess bild. Båda kastades levande i eldsjön som brinner av svavel. De andra dödades med svärd som gick ut ur ryttarens mun. Och alla fåglarna åt sig mätta av deras kött. Guds ord kallas för andens svärd. Och varför gör det? Vi vet att fienden, han kallas för lögnens fader. Medan Jesus är sanningens ande. Han är Guds ord. Jag är vägen, sanningen och livet. När Jesus mötte frestaren i öknen, där han i 40 dygn frestades av Satan på olika sätt. Hur bemötte Jesus de här frestelserna? Jo, han mötte dem med Guds ord. Enkelt, han bara sa några ord, citerade Guds ord och fienden hade ingenting att sätta emot. Guds ord är ett vapen och det vapnet har vi också. Gud har gett oss ett vapen emot lögnen, emot det onda, och det är Guds ord. För Guds ord är sanning. Och när allting annat faller och förgås, då står det ordet kvar. Vi har facit i handen, vänner. Vi har facit. Om vi förfäras över allt det som händer i världen idag,
så vet vi att det ska sluta på ett underbart sätt. Att Herren Jesus ska komma ridande på en vit häst. Och hans herrar med honom. Vi. Alla som har lyfts upp till himlen. Alla som har trott på honom. Som har gett sina liv åt honom. Och de som också har gett sina liv under vedermödan ska komma ridande på vita hästar tillsammans med Jesus och få vara med om segern, den här underbara segern innan tusenårsriket sker och går upp. Och vi läser här att Guds ord är levande och kraftigt. Jag ska läsa från Hebreerbrevet 12, fjärde kapitlet, Hebreerbrevet 4 och 12. Guds ord är levande och verksamt. Det är skarpare än något tvegat svärd och genomtränger tills det skiljer själ och ande, led och märg, och det dömer över hjärtats uppsåt och tankar. Inget skapat är dolt för honom, utan allt ligger naket och blottat för hans ögon, och inför honom måste vi stå till svars. Det finns ingenting som går upp emot Guds ord och det som han kan göra genom det ordet. Jag satt i en fullproppad taxi på väg ner för Himalaya-bergen. Inte Mount Everest, men mindre berg. Jag satt tillsammans med ett gäng hinduer. Och naturligtvis ville de höra vem jag var. Och naturligtvis berättade jag att jag var en kristen. Och så började jag berätta om Jesus och under som han har gjort i mitt liv. Och så här, då säger de så här, ja men det där gör våra gurus också. Sånt där gör våra gurus också. De var vana med att deras hinduiska gurus också kunde göra under. Och vi vet att när Moses stod framför farao och gjorde under så gjorde också spåmännen detsamma. Men det är inte undren, utan det är sanningen i Guds ord som ska leda människor till frid och till tro. I Uppenbarelseboken så läser vi de här breven till de olika församlingarna. Och i ett av brevet till Philadelphia, så står det att jag vet att din kraft är liten. Men du har tagit vara på mitt ord. Jag vet att din kraft är liten, men du har tagit vara på mitt ord. När vi tar, även om vi inte kan kanske åstadkomma några under, för det kan ju inte vi. Men vi kan ta vara på hans ord, leva av det, tröstas av det, styrkas av det och leva av det. Väl är din kraft ringa, men du har hållit fast vid mitt ord. Och så står det vidare, håll fast det du har så att ingen tager din krona. Vi ska läsa Guds ord. Vi vet inte om vi får behålla den här boken så värst länge till. Vi vet inte det. Det står att man ska söka efter Guds ord från kust till kust. Från land till land och inte finna det. Den tid vi är på väg in i nu, då man upphöjer andra gudar, kommer att leda till en förföljelse också för oss, Guds folk. Och det kan hända. Vi vet inte hur länge vi kan behålla Guds ord och läsa det. Därför behöver vi samla det i Guds ord i våra hjärtan. Vi måste läsa Guds ord, göra oss bekanta med det. För då har han någonting att påminna oss om. I flera årtionden har jag ju fått arbeta för de bibellösa folkslagen i kommunistvärlden. Och jag vet vilken oerhörd hunger man hade efter att få höra Guds ord. Om man kunde få tag i en bibel på något sätt så var man redo att offra flera månadslöner för att kunna skaffa sig en bibel. Och man skrev av
delar av Bibeln för hand om man hade någon tillgång till någon Bibel. Jag har sett den här hungern och törsten efter Guds ord och hur det kan ge tröst i svåra situationer. Guds ord, ditt ord är mina fötters lykta och ett ljus på min stig. När dina ord upplåtas ger det ljus. Och jag ville säga med det här ikväll, det är vi ska tacka Gud för under och tecken. Det ska vi göra, men vi ska pröva allting. Att det verkligen kommer ifrån Gud. Vi måste ha klart för oss att under och tecken kommer att ske i ett annat namn. I en annan verklighet, andlig verklighet än vi är vana vid. Vi ska inte låta någon bedra oss. Utan vi ska hålla oss till Guds ord. Om vi inte kan lita på så mycket annat i vår värld idag, så kan vi lita på Guds ord. Det är oförstörbart och det ska ge oss liv, evigt liv. Det står så här i, ska se i Johannes 5 och 24 ska vi läsa. Johannes 5 och 24. Jag säger er sanningen. Den som hör mitt ord och tror på honom som har sänt mig, han har evigt liv. Han drabbas inte av domen utan har gått över från döden till livet. Den som hör mitt ord och tror på honom som har sänt mig, han har evigt liv. Han drabbas inte av domen, utan har gått över från döden till livet. Ja, vi har sysslat med en annan mörk andlighet. Och speciellt under eftermiddagen här. Men det finns ett evigt ord, det finns en sanning. Jag är vägen, sanningen och livet, säger Jesus. Om vi håller oss till honom så är vi trygga. Vi behöver inte veta så mycket mer. Jag tänker på en kvinna i Moskva. Hon var mycket förtvivlad. Men någon sa till henne, du behöver hitta en bibel. Det var inte så lätt att hitta en bibel på hennes tid i Moskva. Men efter långt om länge fick hon tag i en bibel. Och hon började läsa. Ifrån första Mosebok så läste hon igenom hela gamla testamentet. Och så började hon läsa Matteus evangelium. Och så läste hon om hur Jesus korsfästes och dog. Och då började hon gråta. Hon slutade läsa där. Och hennes studentkamrater, för hon var student, hon bodde på en sån där studentlogement, de hörde en våldsam gråt inifrån hennes rum. Och de knackade på och sa, vad är det med dig? Är det någon som har dött? Ja, Jesus Kristus har dött. De har slagit ihjäl Jesus Kristus, sa hon. Och hon fortsatte gråta. Hon hade inte läst vidare. Men så nästa dag gick hon ut på en gågata i Moskva som heter Arbat. Och så hör hon en predikant säga, och Jesus Kristus han dog, men han uppstod för att ge dig syndernas förlåtelse. Vad säger han? Hon gick fram till predikanten. Vad säger du? Har han uppstått? Ja, han lever. Och så bjöd hon hem predikanten och han vittnade för henne om Jesus, vem han var och att han levde. Och så sa hon, vad gör jag nu då? Ja, nu ska du gå ut och berätta det för andra. Nästa dag stod hon också på Arbat. Och så säger hon så här, jag vet inte mycket. Jag vet bara en sak. Jesus dog och han uppstod för dig,
för att du skulle få dina synder förlåtna. En ung man blev frälst i det mötet. För att göra en lång historia kort. Hon predikade överallt på gator, i bussar, i tunnelbanan, i rulltrapporna. Hon hade en högtalare, hon predikade. Efter ett tag hade hon en församling på 600 personer. Hur många hon har idag vet jag inte. Men hon lydde. Hon sa, började med att jag vet inte mer än det här. Men hon började med det hon visste. Att Jesus Kristus dog, men han uppstod och han lever idag. Och det är han som kallas för ordet. Och ordet blev kött. Och vi läste det här ifrån Uppenbarelseboken. Att han hette Guds ord. Och med Guds ord så övervinner vi lögnens fader. För Guds ord är sanning. Och på samma sätt som Jesus bemötte lögnens fader i öknen, så kan vi genom att tala sanning besegra det onda. Och idag lever vi i en tid när lögnen breder ut sig. Vi får inte ens tala om att vi är män eller kvinnor. Vi är någonting. Det finns, säger man nu, 70 könsidentiteter. Så det är till och med svårt för barn i förskolan att kunna säga jag är en pojke eller en flicka. Faktiskt så vet en del inte vad de är. Är jag en pojke eller är jag en flicka? Därför att lögnen håller på och breder ut sig. Därför ska vi tala sanning. Vi ska stå för sanningen. Vi har blivit givna det här vapnet av Jesus, av Gud. Vapnet som är Guds ord. Ja, jag ska be att Lille Bill kommer fram. Vi lyssnade på hennes vittnesbörd igår. Hur hon har fått vandra många år i mörkret, under den här lögnen. Och Lille Bill, nu vill vi veta, hur kom du loss ur det här? Ja, nu kan jag ju inte berätta alltsammans igen, det kan jag ju inte. Men hur jag kom loss ur det här, det var ju det att jag hade en längtan efter sanning. Och jag hade en längtan efter att försöka sanningen med livet, meningen med livet. För jag ville inte leva från det jag var 5 år och uppåt. Och jag fann allting meningslöst. Men det blev ju så med tiden. Och jag var ju med om väldigt mycket i mitt sökande. Och det blev ju så med tiden då att Jesus själv förbarmade sig över mig. Och när jag själv gav upp mitt egensinniga sökande och sa jag kan inte finna dig Gud. Då så blev jag på underliga vägar tagen till Pingstkyrkan i Malmö. Och där fick jag höra sanningen om vad som skedde på korset och vad det innebar för mig och för oss alla. Och också få uppleva liksom att Jesus, han hänger ju inte på korset längre, utan korset är tomt. Han uppstod på 3:e dagen för att ge sin heliga ande till oss som tar emot detta. Och när jag kom till församlingen då, så var jag ju full med andar och tyvärr en demon också som jag kände till. Detta visste jag om därför att jag hade umgåtts med dem. De hade visat sig för mig både nästan fysiskt och i drömmar, upplevelsedrömmar. När jag sov så visste jag om vilka det var som ledde mitt liv. Och jag trodde ju att de förde mig vidare till den Gud jag ville hitta. Och det var det så här att de första gångerna jag kom till Pingstkyrkan så var det världsevangelisten Emanuel Minus som skulle vara 2 helger i Malmö Pingstförsamling. Och jag blev ju väldigt förbluffad över att höra den här undervisningen som den onda hade hållit mig långt borta ifrån hela tiden. Och det här var för mig någonting alldeles nytt. Och
Då säger han vet andra gången, andra söndagen, att Gud hade talat till honom. Herren har sagt till mig, sa han då på sin klingande norska, att jag ska vara här 5 helger. Och jag kände i mitt hjärta, det är för min skull, det är för min skull. Jag kunde förstå att det satt säkert fler än jag som behövde detta. Men jag kände det som att det var för min skull. Och då gick jag tror det var 3:e söndagen när jag lyssnade på honom, så gick jag fram för att få förbön. Och jag var så fruktansvärt trasig så jag kunde liksom inte säga till honom vad jag ville ha förbön för. Och han förstod det. Och han bad länge över mig, smorde min panna med korset med olja. Och i den stunden han gjorde det så var det som om en atom exploderade i mig. Jag såg, det var inte att jag bara såg ett vitt ljus, det var som en smäll av ett ljus, ett himmelskt ljus som kom. Och ett par nätter efter detta så får jag uppleva att i en dröm som övergick till en verklighet så sitter jag mitt emot en person som jag felaktigt var fäst vid och som jag inte kände. Men tack vare mina falska reinkarnationsminnen så kunde jag också, vilket det leder till naturligtvis, få helt felaktiga föreställningar om både det ena och det andra. Och då satt jag mitt emot den här personen och så säger han att nu kan vi gifta oss och leva tillsammans. Och då är jag ärlig och säger nej, det kan vi inte. För jag är mycket, mycket äldre än du. Men jag visste att honom hade jag träffat i andra liv. De här falska minnena. Och det var därför den här situationen hade uppstått. Men nu så stod jag fast vid att nej, det går inte. Och i den stunden lämnade denna demon mig som hade styrt mitt liv. Och jag blev fullständigt fri ifrån alla de här felaktiga bindningarna och känslorna som höll på att dra ner mig fullständigt i den djupa dyn. Och den här demonen sitter framför mig och hur han ser ut är svårt att beskriva. För att man kan se många hemska liknande saker på TV och sådär. Men jag kan säga att jag har aldrig sett en varelse så hemsk som denna demon var. Det är väldigt svårt att beskriva. Han var så fasansfullt hemsk att se på. Och man skulle kunna säga att han bestod av de hemskaste scener i hela han i de värsta färgerna. Och ondskan och hatet som kom emot mig, det var totalt. Men han fick resa sig upp och gå och gick ut i drömmen eller i synen så gick han ut genom en väg. Sedan, jag vaknade av det naturligtvis och förstod att någonting speciellt hade hänt. Och sedan på morgonen så upptäckte jag, det var ju väl att jag var ledig från mitt arbete den dagen. Därför att hela min kropp var som om den var isärtagen. Så ben och armar fungerade inte riktigt. Men jag var befriad. Och då tänker jag på när Jesus han kommer för att bota sjuka och driva ut onda andar. Så kan vi läsa om det väldigt mycket i både Markus evangeliet och Lukas evangeliet. Och för att ge ett litet exempel som jag slog upp i Lukas 4:e kapitlet så är Jesus i en synagoga, vers 33. Och i synagogan var en man som var besatt av en oren, ond ande. Denne ropade med hög röst, bort härifrån, vad har du med oss att göra, Jesus från Nazaret? Har du kommit för att förgöra oss? Jag vet vem du är. Du Guds helige. Och då kan ju vi människor skämmas. Vilket jag gjorde när jag läste det här. Första gångerna. Att andarna, de tvekar inte. De vet exakt vem Jesus är. Men vi människor,
Vi är hur tröga som helst att vilja förstå. Ibland. Jag var ju det. 40 år. Så. Ja. Men Jesus, han tilltalade anden strängt och sa det till honom: tig och far ut ur honom. Och då kastade den onde anden omkull mannen mitt ibland dem och for ut ur honom utan att ha gjort honom någon skada. Det finns ju flera andra berättelser som vi vet om detta. Men det är en väldigt viktig sak. Och vi har ju talat nu mycket om farorna med att hålla på med yoga och olika sådana här avguderiläror. Och när man då betänker att ordet yoga i sig själv betyder förening, så förenar man sig naturligtvis med någon eller något. Och det bör man betänka. Man kan aldrig säga att det här, ja, det är bara lite gymnastik. Det är bara, jag lägger inget religiöst i det alls. Nej, det spelar ingen roll. Men de här andarna och demonerna bryr sig inte om det. De kommer in genom den öppna dörren som man slår upp för dem. För man förenar sig med dessa krafter. Oavsett man vill det eller inte. Tack, Lille Bill. Jag tyckte det var underbart att du kom och berättade om hur du blev fri. För det går att bli fri. Oavsett vilka härjningar fienden har haft i våra liv, så går det att bli fri. Därför att för namnet Jesus så måste de ge vika. Det finns inget som kan stå emot det namnet. Och det fick du uppleva många gånger den här sista veckan, till exempel innan du döptes. Ja, det fick jag ju kanske, skulle jag kanske tala om det också. Att det kom till en söndag då jag hade läst Bibeln från sidan 1 till sista sidan. Det var kravet jag hade på mig att göra det utan att gnälla det minsta. Jag gjorde det och fann att allt var sant. Och då ville jag låta mig döpas, vilket är en begravning av det gamla jaget. Jag var ju döpt som barn. Men Jesu dop är ju ett annat dop. Jag ville begrava den gamla Lillebild och stå upp i det nya och följa Jesus i hans uppståndelses kraft. Men det var söndagen före palmsöndagen år 98. Så jag har ju nu i många år fått uppleva ett helt nytt liv. Så det jag talar om, det är en dåtid som jag egentligen gärna hade tikt stilla om jag ska vara ärlig. Men nu behöver det faktiskt talas om det här. Men då talade jag med pastorn, dåvarande pastor, om att jag ville bli döpt. Och han kollade lite att jag hade förstått och trodde på Jesus på riktigt. Och nästa söndag skulle jag döpas. Och redan på måndag morgon, så innan jag hinner vakna riktigt, så får jag se en stor bäst stå och titta på mig. En bäst som är en blandning mellan en björn och en varg. Med röd glödande ögon som bara stod och tittade på mig med fullaste hat. Och jag trodde han skulle anfalla mig, men jag vaknade och han försvann. Men sedan natt efter natt så fick jag uppleva att andemakterna manifesterade sig. Det började lite försiktigt med ena natten, första natten, att jag låg på sidan och skulle somna. Och då kommer en kraft och kastar mig rakt in i väggen. Vilket ju naturligtvis är fysiskt omöjligt. Detta hände 2 gånger faktiskt. Och jag kände den här kraften. Nästa natt så får jag uppleva att jag vaknar av ett svart block som är sänkt över mig och kommer att krossa mig vilken sekund som helst. Ett kompakt mörker som var tungt. Och då ropar jag till Jesus och säger: Jesus, tack för blodet, du ser vad som händer. Jag var både rädd och inte rädd. Jag var ju van umgås med andevärlden, så jag blev ju inte så rädd som man normalt sett borde ha blivit. Jag bara fattade att det här var dödsspringande. Då lyfte det här svarta och försvann ifrån mig. Nästa natt fick jag uppleva att någon tog stryptag om mig och skulle kväva mig till döds. Och jag vaknade och säger: Jesus, Jesus, tack för blodet. Och dessa händer försvann. Den sista natten jag upplevde, det var väl det värsta.
då fick jag, startade med en dröm. Och det slutar med att en person som såg ut som en person med det vackraste gyllene hår, blå ögon, kommer emot mig och börjar bända sönder min kropp med sina järnfingrar framifrån. Och jag känner och står väldigt nära mig och ögonen, de bara lyser av hat och ondska. Och jag ropar på Jesus, tack för blodet, och han gör så här, en sån här rörelse. Och faller tillbaka när jag ropar på Jesu blod. Jag gick upp, det var rätt chockande, då blev jag faktiskt lite chockad. För det gjorde ont. Jag tittade om det var märken på min kropp, det var inga märken. Men jag hade ont efter de här 10 fingrarna i flera dagar efter. Så tyvärr så kan man inte säga att det var stark inbildning. Det gick liksom inte. Det gjorde det inte. Och sen till slut så på söndagen så jag trodde, jag var inte riktigt säker på att jag skulle komma levande till dopet. Men med Herrens hjälp så gjorde jag det. Men så här kraftigt kan det vara i andevärlden när man umgås med dessa krafter. Så att man ska besinna att jag tycker, jag har ju själv varit lärare på gymnasiet i många år. Och där försökte man då i början av 2000 införa qigong och meditation för eleverna. Och tack och lov så satte Skolverket stopp för det den gången. Och jag skrev en skrivelse om det också till dem. Och de hindrade detta. Men nu så vill de leda in skolungdomar, och det är på förskolor också, där man vill leda in barn i det här tänkande att detta är en naturlig sak. Man finner ro och frid. Det är bara det att det är en falsk ro och frid man finner. Det stämmer inte i det långa loppet. Det bryter ner en. Och det är tragiskt att se att Sverige liksom, att det inte finns tillräckliga krafter att stoppa det här. För detta är riktigt vansinnigt och nedbrytande. Och det borde vara straffbelagt att göra så här. För ingen kan säga att detta inte är religiöst. Men vandrar man med Jesus så är inte det att vara religiös. Det är att ha en relation. Det är en skillnad på det. Det religiösa, det för oss in i fel saker. Men Jesus, han ger oss en sund relation. Ja. Tack Lille Bill. Det här är så viktigt. Och jag är egentligen både ledsen och glad. Men det är så här att det här är otäcka saker som hon har varit med om. Och så har jag varit med och tvingat henne att börja berätta om sånt här. Men det är så viktigt för oss att vi vet om det här. Vad en människa upplever som öppnar sig för saker och ting. Och det kan börja väldigt litet. Det kan börja med lite meditation eller lite yoga, tror man. Det är väl inte så farligt. Men det är inkörsportar och det leder vidare och vidare och vidare. Och till slut är en människa fast och kommer inte ur det själv. Men det är så underbart. Ja, varsågod. I det sammanhanget kan jag säga att Gud, han lät mig glömma allt detta under 10 år. Så det var ju att när jag träffade dig på LL Grange i England på själavårdskurs på 9 veckor som det här började nystas upp vad jag hade sysslat med, därför att jag hörde på Gertrud att hon visste de här sakerna, och det gjorde mig lite. Då fick jag ju så småningom börja erkänna att jag tyvärr kände till sånt här. Annars så hade jag tigit som muren om detta, det kan jag lova. Yeah. Och jag hade inte alls någon lust att börja prata om det, så att det är faktiskt du som har tagit ja, ja. Och Karen också. Ja, oj, oj, oj. Ja, och jag kan säga att jag ville heller inte hålla på med sånt här. Utan jag sparkade ifrån mig väldigt mycket i början när jag upplevde att jag skulle börja läsa om sånt här. Jag ville inte det, men Herren sa, läs. Jag fick börja sätta mig in i det här. Och nu så har vi en fantastisk bok här. Tack Lille Bill. Vi har en bok här utav Derek Prince
som jag vill på det allra varmaste rekommendera. Den heter Det ska driva ut onda andar. Kom ihåg vad vi läste igår kväll i Guds ord. Där Jesus säger, se, jag har gett er makt att driva ut onda andar och att förtrampa all ovändens härsmakt. Och den ska inte kunna göra er någon skada. Du hörde att de här otäcka figurerna som mötte lille Bill och som ville ta koll på henne så att hon inte skulle bli döpt, de vek undan för namnet Jesus. Det var inget annat vapen hon hade än Jesus namnet. Och för det namnet så vek de. Det här är en underbar bok. Dirk Prins ville inte heller börja med sånt här. Det är inget roligt att tänka sig. Men Gud ger en smörjelse och Gud ger en välsignelse när vi går in i det här för att hjälpa människor. Och som jag sagt tidigare, nästan alla som kommer till oss i Stockholm har någonting sånt här inom sig som de behöver bli befriade ifrån. Och därför har jag också skrivit den här boken. Jag nämnde om det igår kväll. Men det är ett litet ABC om hur vi börjar. Hur vi gör för att sätta människor fria ifrån det här onda. Och det är så underbart. Vi som håller på med det här. Jag vet att Birgitta tycker likadant och Lars. Även om... Och man kan tycka att ja, men det här är jobbigt. Men när vi får se hur Herren griper in i människors liv och befriar dem och sätter dem in i ett nytt liv och ett nytt sammanhang. Ja, då är det så underbart. Då säger vi tack Gud att vi får vara med om det här. Och det här kan du få vara med om också. Och vi är alla lärjungar. Jag är inte fullärd. Vi lär oss lite i taget om det här. Och Jesus, det är han som gör det egentligen. Och vi får vara hans redskap. Ja, nu tror jag att vi ska sluta kanske här. Vi har hållit på i 2 dagar här nu. Jag tackar så mycket att lille Bill ville komma ifrån Malmö. Och Lars har kommit med mig från Stockholm. Och de har fått dela sitt vittnesbörd. Och jag vill säga det att alla de människor som har kommit ut ur det här är väldigt viktiga idag. För jag tror vi ska få se en skörd av människor som kommer ifrån New Age-världen. Som kommer ifrån mörkret och in i Guds underbara ljus. Och jag påminner igen om Derek Prins ord. Han sa, jag tror att miljoner människor ska komma snart. Och vi ska komma ihåg, de flesta, väldigt många, kommer ut ur den här världen. Och behöver hjälp och stöttning för att komma vidare och komma ut i Guds fulla ljus. Så vi ska tacka Gud nu. Och du som kanske är här och som vill ha förbön, vi stannar gärna och ber med dig. Och du som lyssnar nu på YouTube och som inte har några hos dig just nu som kan be för dig, men du kommer att hitta, vi ska be att du också ska hitta någon som du kan dela din nöd med och som kan be med dig också. Och framförallt, du har hjälparen, den helige ande. Och som lille Bill sa, hon hade ingen själavårdare, men Herren Jesus själv och hans ord var hennes själavårdare som gjorde att hon kom loss och kom ut i frihet.